tror den för att Kerstin Dellert sjöng där igår. Ska vi ha glasen kvar? Ja, det går bra. Men någon som vill ha något mer... Vaktar inte med rosor i stora fång, konfekter i kartong, och ej med musik och sång. Och hellre en dikta, en vers på ett telegram. Jag blomster av detta slag räcker fram. Med en enkel tulipan på bemärkelser. Jag har den äran, jag har den äran att gratulera. Ja, det har blivit populärt och är så välment och kärt, så jag är säker att innan kvällen det kommer flera. En liten blomma så här planterad ut i en kruka kan säga mer. En orrefors som är dekorerad med vita liljor och orkider. Nej, med en enkel tulipan på bemärkelsedan. Jag har den äran, jag har den äran att gratulera. Man kommer med lister på guldur som de ska få, men mig kan de ej förmå att bidra och skriva på. Nej, jag går direkt till min vanliga leverantör, och sen jag min lilla uppvaktning gör. Med en enkel tulipan på bemärkelsedan. Jag har den äran, jag har den äran att gratulera. Ja, det har blivit populärt och är så välment och kär, så jag är säker att innan kvällen det kommer flera. En liten blomma så här planterad i en kruka kan säga mer. En orrefors som är dekorerad med vita liljor och orkider. Nej, med en enkel tulipan på bemärkelsedan. Jag har den äran, jag har den äran att gratulera.